Sol lanserar ett egenutvecklat bandsågverk som gör jobbet enklare. Med fasta steg sågar du fram de mått du vill ha på brädan, lika snabbt och exakt varje gång. Logosols eget bandsågverk är svensktillverkat med fokus på användarvänlighet och kapacitet. Designen är revolutionerande och erbjuder marknadens bästa system för manuell inställning mellan sågsnitten. Sågverket har ett robust såghuvud med hela 50 cm stora bandhjul i lättmetall. Bandhjulen är dessutom kombinerade fläkthjul som blåser ut spånet långt från sågplatsen och samtidigt håller rent inne i sågverket. Logosol B751 har en exakt bladstyrning som du bara ser på betydligt dyrare sågverk. En snygg finess är att vattentanken är en integrerad del av såghuvudet. Då kommer det enkelt åt för påfyllning och smörjvattnet matas direkt till sågbladet. Sågverket är anpassat för lastning av stockar från båda håll. Rälsen och stockbädden är väl tilltagen med en stålkonstruktion speciellt anpassad för sågning direkt mot marken. Logosols patenterade stockstöd och stockspännare ingår. Stöden kan placeras på valfri hylla, vilket sparar mycket tid om du sågar omväxlande långa och korta stockar. Logosol B751 sågar i sitt standardutförande 4,8 meter och kan enkelt förlängas när du behöver öka din kapacitet. Sågverket klarar riktigt grova stockar upp till 75,1 cm i diameter. Sågverkets robusta konstruktion ger dig ett fantastiskt sågresultat från första snittet till sista brädan. Logosol B751 finns i både bensindriven och elektrisk modell. Med bensinmotor har du friheten att såga på plats ute i skogen. Elmotorerna är högeffektiva och ger nära dubbla märkeffekten under sågningen. Såghuvudet justeras med fasta steg, vilket ger en snabb och exakt inställning av sågsnitten. Ett varv med veven är alltid en tum och ett steg kompenserar för bladtjockleken. På skalan finns dessutom en last cut-indikator som kommer ihåg ditt senaste sågsnitt och blir en referens inför nästa. För sågaren blir det enklare att producera virke i exakt rätt mått varje gång. Du arbetar snabbt och bekvämt och får ett perfekt sågresultat. Med stockspännarna fixerar du stocken med stor kraft utan att skada virket. Funktionen låser lika bra vid första snittet som när du sågar den sista tunna brädan. Logosol B751 är en utmärkt timmersåg för dig som hellre vill såga med band än med kedja. Du är snabbt igång med produktionen och kan börja såga inom kort efter att du har fått sågverket levererat. Du monterar endast ihop rälsen och kompletterar såghuvudet. Vi har tagit fasta på de bästa funktionerna hos beprövade bandsågsmodeller och kompletterat med innovativa lösningar baserade på vår långa erfarenhet av stocksågning. Resultatet är ett riktigt bra sågverk, stabilt och påkostat i alla detaljer och som sågar fantastiskt fint.